Hej, det här är John Howdy. 6 stycken kort. Titta på ett av dem. Kom ihåg det. Okej, kom ihåg det. Jag ska blanda. Titta. Ett har försvunnit. Nu kan jag inte det. Jag gjorde det för att... De vet inte det. De har inte spad i dem. De har inte hjärteknäckt. De har inte rutekung. Och de har inte klöverkung. Och det var inte spadeknäckt som du valde.